Charlotte Selbeck, semifinalserien full gång. Ni vann upp i Sandviken i onsdags. Vad kan du berätta om den matchen? En väldigt bra genomförd match av oss. Där vi går ut och gör precis det vi har sagt. Och vågar spela vårt spel och lita på vårt spel. Och sen är vi väldigt bra i defensiven och släpper inte till någonting egentligen. Så en väl genomförd match. Mm. Matcherna mot Sandviken brukar ju vara jämna och täta. Det var den inte riktigt i onsdags. Vad var det som klaffade för er då? Ja, framförallt defensiven då, att vi inte släppte till någonting. Och sen i offensiven hade vi väldigt, väldigt många lägen vi skapade och vi var väldigt lugna och coola i vårt spel. Vilket gjorde att vi hela tiden kunde skapa oavsett om det var minut 1 eller 90. Så vi fortsatte hela matchen. Mm. Det gör att ni imorgon kan bli finalklara på hemmaplan. Hur känns det? Det känns ju väldigt kul. Det ska bli kul att få spela här igen och vi är väldigt taggade på att göra en likadan prestation som vi gjorde, för vi vet att det är det som krävs och vi är väldigt medvetna om att Sandviken kommer komma ut som ett helt nytt lag, så det gäller att vi verkligen är på tårna om vi inte ska behöva spela en match till. Rent spelmässigt, vad blir viktigt imorgon? Det blir att hålla det här coola, lugna men ändå med lite tryck så att vi skapar lägen och vi är väldigt trygga i oss själva som lag och som individer. Så vi litar på varandra att vi kan göra det jobb som krävs. Mm. Sandviken då, vad tror du att de hittar på eller vad tror du att de kommer fokusera på imorgon? Men det känns ju som att det kommer komma något nytt jämfört med i onsdags. Sen exakt vad det blir vet vi inte, men vi är beredda på mycket olika scenarier. Så vi kommer vara heta och taggade i defen och så kommer vi släppa loss i offen. Viktor Spångberg, vi har kommit fram till den fjärde semifinalen imorgon i Edsbyn. Hur går tankarna? Vi är sjukt sugna på att åka upp dit och göra en riktigt bra match och vinna. Vi har gått igenom matchen senast och hittat detaljer som vi ska göra mycket bättre. Så vi är sjukt sugna. Mm. Vi fick vila lite igår och träning idag och så match imorgon. Hur har den här uppladdningen inför lördagen varit? Efter matchen i onsdags då ville man ju spela direkt såklart, men jag tror det har varit bra, nyttigt för oss att få vila kropparna lite och mentalt också. För imorgon blir det liksom en urladdning igen, så det är en skön uppladdning. Mm. Ni har rätt skön känsla där från i måndags, det blev seger där uppe då. Vad har ni tagit med för bilder? Nej, men att vi vet att gör vi rätt saker så är vi jävligt bra. Och då kommer vi ta med segern hem imorgon. Så det gäller att vi är påkopplade och gör våra saker i 90 minuter imorgon, då tror jag det blir bra. Mm. Hur viktigt är det för er att ni ändå spelmässigt har varit rätt bra och skapat mycket lägen? Ja, men det är som du säger, det är liksom en skön känsla ändå att det där sista lilla bara måste vi få till och det ska vi göra imorgon. Mm. Och Edsbyn då, vad får ni se upp med där? Tror du att de kommer ändra någonting eller vad tror du? Ja, utifrån att de har vunnit två så tror jag att de är rätt så nöjda. Liksom. Jag tror de kommer vara ganska låga i sitt försvarsspel och försöka ställa om och liksom ta deras lägen när de väl får dem. Så det gäller att vi är noggranna med bollen och inte tappar för mycket boll samtidigt som vi har tack i grejerna. Mm. Vad blir viktigast imorgon? Jag tror att vi ska köra på vårat i 90 plus oavsett resultat. Då, det är liksom nyckeln för oss för att vi ska ta hem det hit. Tack så mycket. Tack.